Okej, här kommer tips till dig som vill bli bättre i dips. Och det finns olika steg man kan ta för att lära sig att göra dips korrekt och skadefritt. För det första så behöver du ha styrkan för att kunna hålla upp dig. Så när du står här så får du inte hänga här nere. Du måste ha styrkan för att kunna lyfta upp kroppen där. Så det du kan göra det är att träna på att hålla sig där. Steg två är att du måste ha rörligheten i axlarna. Så att du kan komma ner här utan att falla runt med skulderbladen. Att skulderbladen släpper och följer med. Utan du måste ha rörligheten i axelleden. Så att när du kör så ska inte skulderbladen följa med här. Utan du ska hålla bak allting och böja armarna bara. För att kunna göra det så kan du använda dig av gummiband för att få hjälp. Du sätter upp gummibandet, sätter händerna på, i med knäna. Tjockare band du har, desto mer hjälp får du. Nästa steg är att köra negativa. Håll bak axlarna långsamt ner. Stanna där och så hoppar man upp igen. Och steget efter det är att köra vanliga dips. Vill man sedan öka i antal så ska man köra med vikt på. Se till att köra visst antal reps i varje nivå innan man går över till nästa. Och ju tyngre vikt du kör, desto fler repetitioner kommer du kunna få ut. Så testa det här.